proprio non. Che ottimo, non. Var den fin, Nico? Den var jævlig nice. Den var jævlig nice. Förlåt att jag slösar på ditt band. Det var inte meningen. Den är G'd up. G'd up. Yeah. Just crippled in the fuck.
Blåa mennesker her. Nei, det er hvite mennesker. Faen. Kom bort og laget sånn griselyder i sted. Tror du den vil ha peng? Lägg den på YouTube. Kommer den läggas i YouTube? Jag tror det.